Dagens söndagsgäst idag har haft en minst sagt stormig höst. Skvallertidningarna har tapetserat sina första sidor med separationen mellan henne och Niklas Wahlgren. Och i veckan så kom beskedet att en av årets idoltiltagare avlidit oväntat. Och det här påverkar naturligtvis hela produktionen. Välkommen hit, Laila Bagge. Tack. Ja, hur har du det? Ja, nej, men jag har det bra. Men det är klart, det har väl varit en liten tuff höst. Gud, jag kan prata om tuff höst, men det är bra. Ja, alltså den här sorgen kring den här avlidna Tristan som var med en av de dåliga tagarna. Naturligtvis skickar vi våra tankar i först och främst till familjen. Men hur påverkar det produktionen? Hur har veckan varit? Det har varit omtumlande. Och framförallt för våra idoler har det varit enormt jobbigt. Och, men i fredags tycker jag att vi gjorde som en team effort och gjorde hela sändningen faktiskt tillägnad till Tristan. Så det kändes bra. Men det visst var det jobbigt. Det var väldigt fint i en tyst minut. Mm. Det är svårt att hålla känslorna i styr i ett sånt läge. Ja, men det är det. Det är det. Man får koncentrera sig på att tänka positiva tankar och... ja, har ett öppet sinne. Hur nära kommer man varandra i en sån här stor tv-produktion? Man kommer varandra jättenära. Det är svårt att förstå för att man träffas ju under flera månaders tid. Så att det blir som att alla är ju en liten familj på något sätt. Även om vi har jättemycket kontakt med idolerna som fortfarande är med i tävlingen. Men vi ser dem ju varje fredag. Och man pratas vid när man möts i kafeterian och så vidare lite grann och så. Och framförallt de som har åkt ut har man ju mycket kontakt med. Mm. Då kan man ju börja prata igen på ett helt annat sätt. Har ni det? Sådär, att ni ringer upp dem som man har åkt ut? Nej, vi ringer ju inte upp nu. Ja. Det skulle man kunna göra för när idolsäsongen är över. Ringer och pratar om det är något de undrar över eller behöver hjälp med. Det har ju hänt väldigt många gånger. Men man pratar på ett helt annat sätt. När man inte är med i tävlingen längre så kanske de kommer dit som gäster. Då är det klart man pratar och kramas. Och hur är läget? Hur går det? Känns det bra? Man har den dialogen. Så att det är klart att man kommer varandra väldigt, väldigt nära. Många av idolerna är ju väldigt unga. Vilken hjälp och vilket stöd får de när de faktiskt tvingas lämna tävlingen? De får allt det stödet som de vill ha. För jag vet att TV4 och produktionen ställer upp med allting. Så att vill de ha det så finns det mycket hjälp att få. Mm. Är det så? Händer det att man blir lite deppig och sådär? Jag tror inte man blir det först. Jag vet inte. Jag tror att det kanske händer senare när det har gått kanske några månader när allting är borta. För först vill man landa, för det är en ganska intensiv period. Mm. Och jag tror det har att göra med alla såna här slags tävlingar. Ta Let's Dance till exempel, det är ju samma sak där. Och då är det människor som faktiskt redan är offentliga. När pluggen dras ur och strålkastarna släcks och tvn slocknar så blir det ganska tomt efter ett tag. Ja, och du har ju varit i branschen och kan den här världen utan och innan. Men nu är det Molly Lindén och Lisa Ajax som står i finalen nu på fredag. Jättespännande. Hur tar ni hand om dem i det här läget? Alltså, jag tror inte man behöver ta hand om dem så mycket. De är nog euforiska. Att få stå på Globen, det är en riktig adrenalinkick. Mm. Det är ju, när man frågar den första frågan, vad är det du ser fram emot? Ja, du ser sin bild på Globen. Det var lite kul, det var det största, men den är inte ens speciellt snygg, eller? Jag vet inte. Nej, men jag tror att det är ju magiskt. Det är ju sällan man får stå på Globen inför ett fullsatt Globen och vara huvudakten. Aha. Det händer inte ofta. Nej. Alltså, man pratar ju ofta om vad idol betyder för de som är med i programmet. Men vad har idol betytt för dig? Oj, det har betytt jättemycket. Jag har ändå suttit där i 6 år. Och det är ju jätteroligt. Dels det jag brinner för är ju att hitta talangerna. Att också sen se dem efter idol. För det kan vara tyst om några idoler kanske i några år. Och sen helt plötsligt dyker de upp i andra sammanhang som Melodifestivalen eller släpper de andra skivor. Och när man tittar på Linnea Henriksson som har vunnit massa Grammys. Ta Loreen, Robin, Dani, Darin. Man blir ganska stolt. Ja. Och det är ju faktiskt ett program som levererar riktiga artister. Det är ju faktiskt satt, vad ska man säga, jag kan säga att jag tycker Idol behövs för skivbranschen för att skapa artister. Många skulle ju säga tvärtom, att Idol lägger någon slags konformistisk matta över musikbranschen. Ja, jag tycker ju inte det. Jag jobbar med Sara Larsson också, så att, och hon kommer ju inte från Idol så att, och är signat till Tent till Ola Håkansson. Så att, det är ju en annan sida att gå den vägen. Man kan ju välja. Men det som är bra är att det faktiskt finns 2 vägar att välja. Om man tittar utifrån så ser musikbranschen otroligt tuff ut idag. Det är inte så många som får chansen att kunna försörja sig på sin musik. Du har jobbat med Sara Larsson som exempel. Jag jobbar med henne fortfarande. Från hon var 10 år och vann Talang. Mm. Hur gör man för att fostra en person
in mina rötter. Ja, men vi... så här, fostra. Ja. Jag, Sara Larsson, är, jag vet inte hur jag fostrar. Jo, men nej. Det handlar det väl om, inte så? Nej, men fostra, jag förstår vad du menar. Nej, men mycket är väl också att man ska... Det är mycket psykologisk support. Mm. Och sen berätta vad som förväntas av en som artist i den här branschen. Sen är det ju att man håller igång med sånglektioner, danslektioner, vad det nu är beroende på vad det är för slags artist som den personen vill bli. För det kan ju lika väl vara att man ska sitta med en gitarr, då måste man hålla på med gitarrlektioner och så vidare och göra det. Men sen är det ett enormt arbete som börjar, för att även om man som tioåring börjar, då tror kanske alla att då kommer en skiva. Nej, det är inte riktigt så, för det tar tid att få det där bästa skivkontraktet. För det handlar inte bara om att få ett skivkontrakt i dagens läge, utan det handlar om också att få det bästa där folk tror på en genuint och beredda att satsa på en. Och satsa betyder också att man satsar väldigt, väldigt mycket pengar. Och det är inte många artister som får den uppbackningen. Så att hitta rätt, det tar flera år. Om man tar nu, Sara har jobbat från det att hon var 13 och varit signad till 10. Nu ska hon ha sin USA-release och hon är 17. Och hur stor chans tror du att hon lyckas då efter den här enorma satsningen? Hon har jättestor chans. Hon har hittarna, hon har enorm backup från både det amerikanska skivbolaget Sony och 10 här hemma i Sverige. Så att hon har alla förutsättningar. Du var ju själv inne där och fick kontrakt med Motown. Ja, gud, herregud, ska du ta upp det också? Ja, det måste jag. Nej, men du var inne där och det liksom, ja, och ruskades om lite. Och sen blev det liksom inget mer. Nej, därför jag var väl en sån artist som hamnade fel. Jag fick det här fantastiska skivkontraktet på Motown. Och det var lite då den här branschen blev lite i gungning, så att 20 000 anställda blev sparkade. Och Polygram blev merchades ihop med Universal. Så ingen höll mitt projekt riktigt. Och jag kände mig ganska trampad på. Och då jag kände att nej, jag ska fasen med sadla om och bli manager, för ingen ska behöva bli behandlad så här. Jag blev fixerad den skitiga sidan av skivbranschen, så kan jag säga. Ingen svarar på mina samtal. Du fick träffa Diana Ross i alla fall. Ja, det fick jag. Grattis! Vad sa hon förresten när ni såg? Hon sa, welcome to Motown, sa hon. Jag kom in där på skivbolaget första gången och så säger den här enormt. Det här är Laila som precis har signat. Och jag kan säga, när jag stod där i receptionen och såg alla de här platina skivorna med Jackson 5 och Stevie Wonder, så kände jag mig otroligt svensk och otroligt vit och att jag inte platsade där. Men så kom den och sa, welcome, I heard so much about you. Då släppte jag allting. Så det var ett härligt möte. Ja, fantastiskt. Man ska ha med sådana där troféer genom livet också. Ja, Sara, men hur stor del är det här att lära upp dem i mediehantering då? Det är ju väldigt viktigt, för att allting man säger i dagens läge, framförallt om man blir en stor artist, det hamnar ju i pressen och hamnar på löpet. Så det gäller, det är ju ganska, och framförallt när man är ung så kanske man inte förstår riktigt, eller när man är ny, att en liten felformulering kan bli en jättegrej och tolkas väldigt fel, och man kanske inte menar det så. Men då blir man dömd med en gång, och det kommer man få bära med sig väldigt länge. Har du personliga erfarenheter? Ja, många gånger. Många gånger. Jag tänker inte ens gå in på det. Trots att jag är gammal så lär jag mig inte det. Jag tänker inte prata om din skilsmässa, därför att det är privat. Det har jag stor respekt för. Men den här, som jag inledde med, att tapetseringen av löpsedlar när det gäller mediehantering, där, går det att komma undan det där? Det är ju en del av att vara offentlig. Är ju det. Men visst, att det är ju... rena skära förtal ibland och lögner. Det finns ju ibland ingen sanning överhuvudtaget. Och det är ju saker man får ta. Mm. Tyvärr. Tråkigt är bara att när det är andra läsare som kanske inte förstår det. Men... idag kan vi läsa att du ska fly, men då gick jag in på din blogg och då handlar det om som en skön semesterresa till Maldiverna. Det är en skön semesterresa. Ja. Vad härligt. Mm. Vad har du mer för någonting på gång nu? Du är ju både designer och manager och idoljurymedlem och allt möjligt. Ja. Nej, men jag fortsätter med mina bolag, allt från att komma med en ny kollektion med smycken. Ska börja göra kläder. Jag har gjort barnkläder, som har varit väldigt roligt. Smycken, en webbshop som jag har också. Jag har massa olika på gång. Var kommer den här entreprenöriella andan hos dig? Vem har du ärvt det av? Eller är den självförvållad? Ja, det är nog självförvållad, tror jag. Alla mina företag eller det jag har gjort har börjat i en form av hobby. För jag tycker alltid det är väldigt roligt. Jag tycker det är kul att göra annorlunda saker som kanske inte... finns, eller om någon säger, men det där funkar inte, det där går inte. Då är jag lite så här, men det går det visst, jag ska minsann visa att det går. Och ibland går det inte, och då får man bita det i suräpplet, men det är inte så farligt. Men ofta så funkar det. Ja. Så att det börjar som en hobby och sen så utvecklas det. Ja. En fråga också, ert hus låg ute till försäljning, och då såg jag att det fanns
lädertapeter i badrummet. Nej, jo, det är kakel. Det var kakel. Ja, det var krokodilkakel. Då fick jag svar på den frågan. Jag tänkte så här, hur funkar det egentligen? Ja, nej. Du, avslutningsvis, vem vinner Idol 2014? Oj, det är öppet spel kan jag säga. Det är verkligen öppet. Jag är så stolt över Molly och Lisa. Ja. Och Josefin också för den delen. Alla tre förtjänar att stå där. Nu blev det Molly och Lisa. Men jag säger så här. De kan briljera i alla låtarna. Jag tror, eller det jag om man har tittat på tidigare säsonger, så handlar det i slutändan om vem som sjunger vinnarlåten bäst. För det är det som blir deras singel. Det är det som blir deras singel. Vem har skrivit vinnarlåten? Det borde jag veta. Nu får jag smisk. Jag har inte ens hunnit att kolla. Det blir en spännande överraskning. Ja, precis. Vi har inte fått höra någonting. Och så kommer One Direction också. Det kommer bli att jag ska vara där med ett hög av flickor, tänker jag. Så mycket fram emot det här. Kommer de skämmas över dig då? Kommer du stå där med plakat och skrika högt? Ja, ja. Det är en bra idé. Lycka till. Tack snälla för att du kom hit. Tack.